Jesus, han är svaret, sjöng vi i min kyrka när jag var liten. Tro handlade om övertygelse och trygghet. Så blev det inte riktigt för mig. I mig brände ständigt frågorna, men jag hittade sällan en plats att tala om dem. Har trons väg någonsin varit entydig och helt tydlig? Den kristna berättelsen bärs av många olika röster, och några har varit väldigt säkra på hur tron fungerar, vem Gud är och hur ett liv i tro bör levas. Men det finns röster som talat på andra sätt, som ropat från platser av mörker och brottats med den här guden de inte förstår sig på. Som tvivlat och övergett föreställningar om det gudomliga som inte längre fungerar och istället landat i en tro som är djupt förbunden med en annan sanning. Jag heter Lisa L. Lundqvist. Jag är präst och poet. Och mitt teotok handlar om tider av tvivel som jag idag inte skulle vilja vara utan. Och om hur överraskad jag blev när jag mitt i min egen kristna tradition fann ett språk för det. Och så berättar jag om mötet med en 6-årig flicka som visade mig vikten av att tvivla modigt. Att ta tvivlet på allvar. Det som skuggar, som frågar. Och som driver mig att söka och som tvingar mig att säga som det är.